Varmt välkomna till en ny video på kanalen. 10 sjuka saker som har hittats i sopor är det vi kommer prata om idag. Det är riktigt sjuka saker, alltså folk har blivit miljonärer tack vare sopor. Så stay tuned. Innan vi drar igång vill jag bara påminna er att prenumerera på kanalen och följ mig på Instagram, Valin Lea. Och dagens shoutout går till Kristoffer Sävhage. Nu vill jag veta en fråga till er. Är du en sopa? Nej, jag ska bara. Har ni hittat något sjukt i soporna eller kring liksom det där lite smutsigare, om vi säger så? Har ni hittat något coolt? Har ni hittat en slant på marken? Kommentera i kommentarerna så ses vi där efter videon är slut. Men nu kör vi igång dagens intressanta video. Först ut så har vi ett riktigt lyckopar. Det var ett par som hade haft det tufft. Det började lite jobbigt. Det var bröllop, det var begravning, det var nyfödda barn i familjen. Och det här paret hade det svårt ekonomiskt. För att alla sådana här event kostar ju väldigt, väldigt mycket. Och det bestämde sig för att köpa en skraplott och testa turen. Det vann, men det fokuserade som inte så mycket på vinsten. Så de la den lotten åt sidan. Sen skulle de alltså iväg på en semester med familjemedlemmar. Men då den dagen så pajade deras kylskåp och de kände attans. Så de gick till kasinot istället. De stannade hemma från den här resan och gick till kasinot för att testa turen där istället. Men icket sa Nicke, de vann ingenting. När mannen då kom på, vi hade ju en lott vi vann på, vart la du den, sa han då till sin fruga. När det väl var hemma så började de leta, för hon kom inte alls ihåg vart den här lotten var. Till slut så insåg de att de hade förmodligen kastat det i soporna och inte tänkt mer på den här lotten. Det grävde i soporna och det fann lotten. 8 miljoner kronor hade det vunnit på lotto. Alltså på den här skraplotten som låg i soporna så hade de vunnit 8. Alltså det där kunde ha gått riktigt illa. De kunde ha blivit världens olyckligaste par. Alltså med mest otur, men det blev det inte. Det vann 8 miljoner svenska kronor. Hur otroligt. Wow, en gnutta med extra tur i vardagen lät väl inte illa. Vill du ha det? Det enda du behöver göra är att tumma upp på dagens video för en liten extra vardagstur helt enkelt. Missa inte chansen, för vad händer om du inte tummar upp? Nu till en man som var ute och promenerade. Han såg en hög med sopor och ur den här högen så stack det upp en fiol. Och han kände, men gud, det är en hel fiol. Så han tog hem den här fiolen och städade upp den. Och sen gick han till en butik som sålde instrument och frågade, vad är den här fiolen värd? Och han som var i butiken sa, vet du vad, jag ger dig 10 000 för den där fiolen. Och då kände han verkligen, oj, det här är en fiol med ett värde. Så han sa, nej tyvärr, den är inte till salu, jag vill bara veta. Han gick hem och sen såg han en annons om en sån här typ av antikrunda skulle komma till hans stad. Och då bestämde han sig för att ta med sig fiolen och värdera den. För att det var ju tydligen något som, ja men var speciellt med den här fiolen. När han väl kom dit så fann han ut att den var värd 450 000 kronor. Det var en fiol från 1922 i ett extremt bra skick från en person som hade skapat den här som var väldigt känd. Och alla hans fioler blev ju då väldigt, väldigt dyra. 450 000 hittade han i soporna. Hur sjukt är det? En japansk man som jobbade på en soptipp i Japan. Han var på sitt skift och plötsligt så ser han på marken bland soporna hur det ligger en sedel. Som i, alltså en japansk sedel som kanske motsvarar ungefär 1000 kronor. Alltså ganska mycket pengar. Wow, tänkte han. Hade han precis hittat pengar i soporna? När han började titta runt så såg han bara hur det låg massa pengar där. Och de här pengarna ledde till ett skrivbord. I det här skrivbordet så låg det i lådorna olika kuvert fyllda med pengar. Totalt hade den här mannen hittat 200 000 kronor. 200 000 kronor på några sekunder där, eller några minuter kanske det tog. Men förstår ni? Så han fick ju liksom behålla pengarna. Jag är ganska säker på att han slutade och sökte ett annat jobb efter det här, den här händelsen. Än så kände han att nej, men jag kanske hittar lyckan igen. Han hade förmodligen tummat upp min video. Nu till en familj i Virginia som var ute och körde bil. Plötsligt så ser de längs vägen två soppåsar. Och de stannade för de tänkte att ja, men vi stannar upp det här. Och av en reflex så tänkte de, vi kollar vad som är i de här påsarna. Det var pengar. Det var pengar i de här påsarna. De var fyllda och det var 8 miljoner svenska kronor. Alltså nästan. Alltså det är så sjukt. Alltså förstår ni att hitta så mycket pengar
längs vägen. Alltså det fick ju panik. Det ringde till polisen och polisen började utreda vart kom de här pengarna, men de kunde liksom inte finna ut vart ursprunget var. Men de gick heller aldrig ut med om familjen fick behålla pengarna eller om pengarna togs av polisen, säkert av säkerhetsskäl. Men alltså förstår ni chansen, bara vara ute och köra, tror att det är super, gör en god gärning, och sen visade det sig vara 8 miljoner kronor. På en återvinningsstation så kom en tv in, en gammal box-tv kom in till stationen för att återvinnas. När de började plocka isär den här tvn så fann de ut ett stash, alltså ett litet förråd av pengar. Det var inte så lite pengar, den här tvn hade rejält värde. Om ni tänker att gamla box-tvr inte har värde så har ni fel, för den här tvn hade hela 600 000 kronor i sig. Och det låg faktiskt en lapp i samband med de här pengarna. När de hittade pengarna så hittade de även lappen. Och på den här lappen så var det då spårbart. Man kunde hitta då vem mannen, alltså bakom pengarna. Varför låg det pengar där i? Mannen som hade lagt pengarna där i blev då uppsökt av polisen. Och de sa, vi har hittat 600 000 kronor, förstår ni hur sjukt? Och den här mannen hade ju helt glömt bort, det var en 60-årig man som hade lagt pengarna bak i tvn för 30 år sedan. Och sen hade han glömt att pengarna var där. Han hade gett tvn till sin kompis som senare då hade lämnat in den på en återvinningsstation när den var liksom färdig. Så att han liksom kände, wow, jag hade ju helt glömt bort de här pengarna. De här pengarna var sparpengar till hans familj som ett arv. Alltså familjens arv från den här mannen. Det fick han då tillbaka. Fatta överlycklig han var. Alltså tänk att han glömde bort över en 500 000 kronor. Tur. Nu till en städare i Sydkorea. Han städade på en flygplats och plötsligt så skulle han ta upp en soppåse. Men han kände att det var något tungt i den som inte motsvarade storleken. Han grävde runt och fann 7 guldtackor. 7 kilo. En guldtacka, 1 kilo. Alltså förstår ni, rent guld hittade han på flygplatsen i soporna. Han meddelade det här till polisen och enligt lag i Sydkorea så är det, hittar man någonting så får man behålla det. Om det inte är så att någon har rapporterat det försvunnet. Eller om det är något kriminellt. Är det något kriminellt inblandat så tar polisen det som bevismaterial. Är det någon som har rapporterat att det är försvunnet så får ändå hittaren en viss procent. Och det blir ganska mycket pengar. För att det här guldet var värt cirka 3 miljoner kronor. Så skulle han få 10%, 1%, så skulle han bli tät. Så länge det inte tillhörde till något kriminellt då. Men det gick aldrig ut med om han fick behålla pengarna eller liksom guldtackorna, eller om det var någon som, ja, det här guldet tillhörde. Det ville inte gå ut med den här informationen på grund av säkerhetsskäl, men förstår ni chocken? Nu till en sopbilschaufför, Randy. Randy hade dagen innan den här händelsen varit och käkat på Wendy's. Och på Wendy's hade de då på den tiden ett litet klistermärke som de kunde liksom dra av. Och då kunde man vinna kanske ett nytt skrov, extra fries eller någonting litet, men även pengar. Han hade testat det dagen innan men inte vunnit. Nästa dag på jobbet så ser han hur en sån här Wendy's, alltså kopp, alltså en drickeshållare, en sån med ett klistermärke, låg bland soporna. Och klistermärket var inte avdraget, så han kände, men låt mig testa och se om det är någon vinst. Det var en vinst. 1,6 miljoner låg där och väntade på Randy. Han tog det här då såklart till advokat för att kolla att allting var lagligt och att han skulle faktiskt kunna vinna de här pengarna, för det var ingen annan som, ja, hade anmält det här försvunnet. Så han vann 1,6 miljoner kronor. Hur otroligt är inte det? Elizabeth Gibson bodde i New York. Hon var en dag uppe i sin lägenhet och städade ur. Hon skulle gå ner för att ta ut lite sopor och på bland soporna så ser hon en tavla. En stor tavla som var väldigt unik och annorlunda, men hon gillade motivet. Så hon tog upp tavlan och hängde upp den på en vägg i sin lägenhet. Några år senare så kände hon att den där tavlan är verkligen unik. Så hon började googla och fann ut att det här var en konstnär från Mexiko. Och tavlan var gjord under 1700-talet, nej inte 1700-talet, 70-talet. Och det visade sig att det här var en väldigt eftersökt tavla. Den hade många år tidigare blivit stulen och så vidare. Och hon tog den här tavlan på auktion och den såldes för 9 miljoner kronor. Hur? Alltså vad är oddsen? Så att alltså sopor, det ska inte underskattas, säger jag bara. Nu till ett par, alltså det här är den sjukaste historien. Alltså ett par hade, eller
kvinnan i det här förhållandet, de var gifta. Kvinnan hade två ringar, en vigselring och en förlovningsring. Och det här, ja, gud, förstå paniken. Hon tappade de här ringarna. Hon tappade ringarna och det var ett värde av 2,5 miljoner kronor. Så att det var ju inte en liten summa. Ni ser ju själva på bilderna hur stora diamanterna är. Och mannen var ju kanske inte jätteglad och han kände väl att du har förmodligen kastat dig i sopen eller någonting. Och det var där de började leta. De åkte till soptippen som deras sopor skulle då ha åkt till. Och började leta. Det här blev väldigt uppmärksammat för att, jag menar, vem letar i 10 ton av sopor för att hitta, ja, de här två ringarna. Mycket riktigt, de letade och letade, men enbart i 45 minuter. Sen hittade de ringarna. Förstår ni? Alltså, där kan man ju snacka tur i oturen. För att hon tappade ju, det var ju ändå så här jobbigt att känna paniken. Men sen hittade hon dem, eller de hittade ringarna. Efter 45 minuter grävande i soporna. Hur galet är det? Det, mina damer och herrar, var allt jag tänkte bjuda på för idag. Jag hoppas att ni gillade videon. Tumma upp! Och glöm inte att ni är bäst. Jag uppskattar varenda en utav er där ute. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Och ni kanske kan ta er en extra titt i soporna nästa gång ni går ut med dem.